sitter och bråkar med mig hela tiden. Okej. Snälla. Titta vad du gjorde med Mario. Titta där vad du gjorde med Mario-saker. Man kan inte göra så. Inte med Mario. Det är min Switch. Inte din. Min. Jag gillar Mario. Inte du. Du gillar inte Mario. Vad är problemet? Kan vi prata nu? Inte tusen. Det är mina saker. Jag gillar Switch. Jag såg dig sist. Du kastade en boll och bara in rakt in. Kan du släppa den? Jag ska ha den här. Släpp den pojke. Vänta. Snälla, sista. Basketboll. Om det inte du hade haft en nos, hade det inte varit lika gullig. Det är tur att du har en nos.